Då ska jag säga hej och välkomna till det här K-samtalet hos Riksantikvarieämbetet där vi ska prata om social hållbarhet som begrepp och relationen mellan det här begreppet och hur museer ser på det. Och vi är ganska många med i det här samtalet som ska prata. Till exempel så ska jag säga vad jag heter. Jag heter Alissa Andersson. Jag jobbar som utredare på Riksantikvarieämbetet. Och jag har med mig två kollegor. Jag heter Charlotte Andundberg och jag är också utredare på Riksantikvarieämbetet. Hanna Malmsten heter jag. Jag är student vid Göteborgs universitet, läser masterprogrammet i globala studier och har praktik nu under våren på Riksantikvarieämbetet. Ja, och vi har också med oss samtalsdeltagare på länk, så att jag tänkte att ni får säga hej och vi kan börja med dig, Pia. Hej allihopa. Jag jobbar då i Oslo på Kulturhistoriskt museum som arkeologisk konservator där. Jag har jobbat där i 6+ år. Och sen är jag också meddirektör, biträdande chef för social hållbarhet på ett företag som heter Key Culture. Som är ett internationellt non-profit-företag då, som jobbar mot och skapar en hållbar kulturarvssektor, helt enkelt. Ja, så det var jag. Och då har vi också Jenny med oss idag. Ja, hej allihopa, Jenny Schäfer heter jag. Jag är länsmuseichef på Västmanlands länsmuseum och sitter idag i Hallstahammar i vårt föremål, inte i magasinet, men vid vårt föremålsmagasin. Och jag är också affilierad forskare till Mälardalens universitets forskargrupp informationsdesign. Och vi har med oss Josefin. Hej allihopa. Jag heter Josefin Floberg och är utställningschef sedan 12 år tillbaka på Malmö museer. Och det senaste året har jag också varit tillförordnad publikchef. Mårten Jansson heter jag och jobbar som projektledare på Statens historiska museer. Jag driver också tillsammans med Sofie Öberg på Statens museer för världskultur ett nätverk för hållbarhetsfrågor inom utställningsproduktion. Och det är väl mest i den kapaciteten som jag sitter med idag. Just det. Och innan vi liksom går in på själva samtalet så tänkte jag att vi kan ge en kort bild av varför vi har det här samtalet och varför vi tar upp det här. Och som ni vet så bevakar Riksantikvarieämbetet hållbarhetsfrågorna på olika sätt. Vi har ett museiuppdrag där vi också vet att många museer arbetar med hållbarhetsfrågor och ständigt förbättrar sitt bidrag till hållbarhetsmålen. Och idag ska vi prata om hur man inom museiområdet kan förstå det här begreppet social hållbarhet som en del av helheten och hur begreppet kopplar till museernas vardag. Och nu, nyligen så har Riksantikvarieämbetet släppt en rapport som heter Räkna med kulturarvet. Och där finns ju faktiskt social hållbarhet med som en av de dimensioner som det beskrivs att kulturarvet bidrar med i samhällsutvecklingen. En av dimensionerna jämte ekologisk hållbarhet och jämte ekonomisk hållbarhet. Och det som nämns i samband med social hållbarhet då är till exempel välmående, inkludering och rättvisa. Och det står också att kulturarvet, det är då en viktig källa till kunskap som kan ge ökade möjligheter att kritiskt reflektera över och förstå både historien och samtiden. Och att kulturarvet skapar därigenom sammanhang och stärker delaktigheten i samhället. Så det är på det sättet man beskriver, liksom, att koppla kulturarvsområdet till social hållbarhet här. Men vi vet ju också att för museer så handlar social hållbarhet om flera olika aspekter. Och där kulturarvsfrågan är en del. Och jag tänkte att innan ni som är med på länk kommer in och ger er ingång i liksom begreppet och frågan så tänkte jag bara fråga dig, Hanna, du som har din praktik hos oss. Mm. Kan du berätta vad du har gjort under den här tiden? Jo, jag håller ju på att ta fram ett kunskaps-
underlag för Riksantikvarieämbetet som kikar på social hållbarhet i sammanhang då med museer. Bland det första jag gjorde egentligen var att börja försöka kolla på vad är social hållbarhet, vad innebär det, och det jag kom fram till i första hand var att det finns egentligen ingen universell antagen definition som att det här specifikt är det, utan det är mer den enskilda aktören som tar fram en egen eller en egen version, men definierar det utifrån vad man har för förutsättningar att jobba med det, vad man vill ha ut av att jobba med det. Och det är kanske också därför det kan te sig lite luddigt att prata om det, för att det är lite svårfångat. Som exempel, Europaparlamentet, utskottet för sysselsättning och sociala frågor, i en rapport som de gav ut här för ett par år sedan, då definierar man social hållbarhet utifrån sociala framsteg, förbättrad välfärd och levnadsvillkor. Man pratar om sammanhållning och konkurrenskraftig social marknadsekonomi. Institutet för folk och språk och folkminnen, då är det livsvillkor, alltså både för den individuella personen men också hur de här villkoren ser ut fördelat utifrån olika grupper, vad man har för möjligheter. Det handlar om hälsa, trygghet, utbildning och rättvisa, men också om att man ska kunna ha möjligheten att påverka sin egen situation. Sveriges kommuner och regioner och Folkhälsomyndigheten, de har en gemensam arena. Då pratar man om att det innebär att samhället ska tillgodose grundläggande behov och att man ska utforma och anpassa utefter de grupperna i samhället som har det största behovet, alltså de som är mest utsatta. Så att det ser lite olika ut. Just det, så EU har valt kanske att koppla det lite till de ekonomiska frågorna också. Precis. Intressant. Ja. Och det är en väldigt bra bild av liksom omvärldens förståelse av begreppet. Och idag tänkte vi att vi kanske också skulle koppla det lite till museer specifikt och hur det ser ut i det vardagliga arbetet. Hur man som museipersonal till exempel kan förstå liksom, begreppet. Vi har ju haft ett samtal innan det här samtalet med bland annat dig, Mårten, och det nätverk som du representerar. Kan du ge en bild av hur vi har pratat om det här? Ja, det vad jag vill med sig. Ja, om jag får börja i den här ändan. Så social hållbarhet, så långt som jag har hunnit reflektera och försökt. Alltså, senast på vårmötet i fjol, så sa jag, tror att det var Stefan Edman som sa det den gången senast, men jag har hört det ganska många gånger i olika sammanhang när man beskriver den sektor som vi jobbar för, alltså museisektorn, att vi åtnjuter ett högt förtroende i samhället och att vi är bra på att förmedla berättelser. Det var på något sätt, och då var det som någon sorts generell strategi som vi skulle kunna använda oss av för att bli bättre när det gäller klimatfrågan. Men jag tänker, alltså tittar man på de globala hållbarhetsmålen, så borde det ju vara sant, inte minst för de mål som handlar om social hållbarhet. Vi borde vara skickliga aktörer i viktiga samhällsfrågor. Det är den ena aspekten av social hållbarhet för museer. Sen den andra är det som vi har, när vi går in i, som vi har pratat om i vårt nätverk. Så jag kom ju in utifrån tankar om miljömässig hållbarhet och ett gammalt engagemang i miljörörelsen. Men sen när man börjar titta på det så förstår man ju att det hänger ihop. Vi klarar inte klimatkrisen om vi inte också klarar de här sociala kriserna som pågår samtidigt. Och om vi inte har en fungerande ekonomi så kommer det inte heller att fungera. Så att, jag tror att jag beskrev det tidigare idag som att det blir bara en enda gegga i huvudet av alltihop. Och då gäller det att hitta konkreta strategier. Och det är väl det vi håller på med både i vårt nätverk men också i min organisation, tycker jag. Så söker vi strategier för att arbeta med hållbarhet ur alla tre aspekter just nu. Men social hållbarhet, där upplever jag det. Jag upplever den frågan som mer svårfångad. Just det. Och det är jättebra, för det är just det här som vi ska försöka fånga lite här i samtalet. Jag tänkte bara återkoppla till det du sa om det här med social hållbarhet i relation till
liksom helheten och den miljömässiga och ekonomiska hållbarheten också. Och vi funderade på det innan idag att det är som sagt en del av helheten. Och IPCC har till exempel lyft fram att människors resiliens är väldigt kopplad till deras möjligheter i livet. Och det ser väldigt olika ut globalt vilka möjligheter man har att klara förändringar, till exempel klimatförändringar. Och det menar de är väldigt starkt kopplat till de socioekonomiska förutsättningarna hos människorna. Och någonting som har att göra med liksom ojämlikhet, marginalisering i samhället och globalt. Och de historiska och de pågående mönster av orättvisa världen över. Så att där är ju liksom, där ger ju IPCC lite grann en hint om kopplingen mellan de här frågorna. Men museer har ju också jobbat med den kopplingen ganska mycket. Är det någon av er som kan fånga upp den tråden, ni som är med i samtalet? Ja, jag kanske kan prova en tanke. Mm. Nej, men jag tänker spontant på vad är det vi gör som museer. Och Västmanlands läns museum har en vision att vi ska länka samman människor med historien för att ge dem perspektiv på livet här och nu. Och där skulle jag vilja stanna till vid det där ordet länka. För på något sätt, vad är det för kvalitet i de där mötena vi skapar? Vad är det egentligen vi gör när vi länkar samman människor? Och då tänker jag på till exempel samlingen och arkiven av föremål som gör att vi kan reflektera över här och nu. Och kulturmiljöarbetet binder också samman människor med historien och våra publika arbete, visningar och program. Hela tiden så blir det någon slags relationsskapande som jag tror stärker då någon slags motståndskraft eller resiliens. Och för mig, det är liksom nytt för mig att resonera utifrån den här sociologen Hartmut Rosas tankar om resonansaxlar. Att vi kan skapa institutioner och praktiker som ger en resonansupplevelse i en tid där allting går väldigt snabbt. Vi har liksom ökad teknisk acceleration och vi har även snabbare sociala kontakter och så vidare. Och i det samhället så har i alla fall institutioner som museer en möjlighet att skapa den här resonansupplevelsen som kanske inte alltid bjuder in, utan den uppstår. Att det inte är något. Ett föremål kanske vi möter på ett museum och det ropar på oss fast det finns där bara. Och att på något sätt att vi som institutioner kan erbjuda en liksom mera livsglädje än en avstängdhet och ensamhet. Alltså på något sätt att vi liksom bara genom att vara en institution med strävan efter relationen kan stärka människors resiliens, tänker jag. Jag skulle kunna hoppa på där lite om jag får. För att, alltså, det heter ofta, tycker jag, när man lyfter på de här hållbarhetslocken och börjar liksom titta ner i dem och se var de finns, så blir det ofta respons att vi gör ju faktiskt ganska mycket i våra organisationer redan som vi gör. Jag brukar säga att vi i alla fall när man är statlig då, så är man ju väldigt tydligt politiskt styrd. Man har ett väldigt tydligt demokratiskt uppdrag som är väldigt tydligt framskrivet, även om vi är ganska fria att tolka de här uppdragen. Men i vår inriktningsplan på Statens historiska museer står det att det övergripande syftet med vår verksamhet är att bidra till en demokratisk samhällsutveckling. Det är ju social hållbarhet, tycker jag. Sen tycker jag att vad jag liksom efterlyser i alla fall i min organisation, och det finns andra organisationer som är oändligt mycket bättre än vi faktiskt, tycker jag, på att göra det här, det är att koppla det här till de globala hållbarhetsmålen och att göra strategi av det, och att målmedvetet hela tiden verkligen vilja göra just det, och kanske på tiden att mäta det och se, bidrar vi verkligen till en demokratisk samhällsutveckling, eller tänker vi det, eller hoppas vi det? Och säkert
Jag tror säkert att du har rätt, Jenny, att det bara genom att finnas så bidrar vi. Och det är ju skönt att veta. Sen skulle jag verkligen, i alla fall i min organisation skulle jag gärna vilja se att vi liksom tittar i alla våra projekt. Att vi verkligen funderar över vilka hållbarhetsmål lyckas vi möta här. Och i varje projekt vi gör så stödjer varje projekt våran hållbarhetsstrategi, våran hållbarhetspolicy. Det skulle jag vilja se. Och sen vad det är, alltså för mig är ju globala målen ett ramverk. Just det. Så du kopplar det här liksom begreppet kanske lite till de kulturpolitiska målen och hållbarhetsmålen globalt. Ja, det är globala, så jag hörde från början att just demokratifrågorna och... Kan jag få upp in? Jag räcker upp. Nu räcker jag upp handen. Ja, jag tänkte precis fråga er två, så vi tar en i taget. Vi kan väl ta Pia först. Ja. Här på Kulturhuset så är vi såklart styrt under universitetet, för vi är del av universitetet i Oslo liksom. Så där kommer ju också styrningen ifrån strategier som vi har liksom centralt också då. Så att det är ju någonting här som vi måste relatera vår strategi som vi har på museet och koppla upp mot också då. Och faktiskt den nya strategin som vi fick i 2022 eller något sånt, tror jag, va? Den kopplar då upp mot 2030. Exakt. Och hållbarhetsmålen. Ja, och det är ju sånt som inte har kommit först nu. Så att jag känner ju, kommer ifrån Norge, så känner jag att vi är lite efter emot vad ni är i Sverige, för ni har ju en mer sån centralstyrd regerings liksom pålagda liksom. Ja, och det har ju inte vi direkt här då. Då tror jag att saker och ting tar längre tid liksom. Och förståelsen också då, när det kommer till bärkraftighet liksom i allmänhet, men också specifikt social bärkraft då, liksom gör det. Men som vi säger här, det är ju att man liksom hanterar ju och är ju mitt i social bärkraftighet hela tiden, men man liksom vet ju nästan inte om det då, liksom. Och själva begreppet är ju då inte känt här i stort sett. Det är ju bara jag som håller på att säga det hela tiden, och ingen kanske förstår vad det är jag håller på med liksom, egentligen. Ja, det var det. Jätteintressant. Josefin, du var liksom också där på bollen. Men exakt. Det är ju jättebra casting ni har gjort, måste jag säga. För att jag då, för att följa upp alla andra sagt, jag jobbar ju på ett kommunalt museum. I förvisso ett regionalt museum också. Men jag tror att de här olika rollerna faktiskt i det här sammanhanget, i andra sammanhang kanske inte det spelar så stor roll. Men för oss spelar det jättestor roll just när det gäller social hållbarhet. Och Malmö var ju oerhört tidigt ute av uppenbarliga skäl och hade, alltså Malmö stad, och hade ju, jag tror att det var 2012, 2013, Malmökommissionen som tillsattes och som just tog fram strategier och verktyg för hur man skulle kunna jobba med, kan man, alltså med bland annat social hållbarhet. Och det har man ju fortsatt jobba med i Malmö stad, så att det här är ju en ständigt levande fråga. Vi är ju en del av kulturförvaltningen och hela Malmö stad jobbar med det här. Så det skulle jag vilja lyfta fram, att det spelar nog roll vilken huvudman man har, hur tidigt eller hur viktiga de här frågorna har varit. Så för oss har de varit oerhört viktiga. Just det. Får jag bara ställa en följdfråga där? Jag tänker det du säger att det är viktiga frågor. Är det att ni får en push från huvudman, eller upplever ni att ni kan få liksom på ett starkare sätt bidra till Malmö stads utveckling? Ja, men det är båda delarna. Men jag menar, jag tror på ett annat sätt än, nu har jag i för sig, men alltså, här är den frågan ständigt levande varje dag. Och sen att det har etiketterats kanske som social hållbarhet. Så att egentligen i alla frågor som vi jobbar med, jag tycker vi kan kanske dags att lyfta det också, att det här är ju jättestort och jättespretigt, och vad ska man fokusera på? Men jag menar, det handlar ju både om att skapa trygga och tillåtande rum. Det handlar om att jobba med rätt experter.
För det är det vi kallar våra, när vi jobbar med samskapande, eller så, då är det ju experter vi jobbar med. Vi måste också vara där våra medborgare är. När vi gör inköp så måste vi göra det på ett rimligt sätt som bidrar till social hållbarhet. Det låter kanske jättelångt borta, men det är också viktigt. Och sen var det, jag menar, det var någon av er som också nämnde lite grann det här med de interna angelägenheterna, det vill säga någon sorts arbetsmiljö. Och då skulle jag vilja exemplifiera, därför att det är ju också en del i det, att vi på museet, på Malmö museer, vi representerar ju liksom inte Malmös befolkning, vi som jobbar här, varken åldersmässigt, socioekonomiskt eller på hur man än drar egentligen tvärsnittet. Och då får vi ju hitta liksom väldigt långsiktiga, det som Jenny var inne på, det här väldigt långsiktiga strategier för hur vi ska kunna förändra det på jättelång sikt. Och jag tycker just det som Jenny pratade om med resonansbotten, jag snor det av dig Jenny, jag är ju mer praktiker än teoretiker, jag måste omedelbart läsa vidare kring resonansbotten, för det är ju det museet jobbar med. Och ett exempel, vi har många, många, många exempel, vi har ju någonting som heter Riks här i Malmö, som är Romskt informations- och kommunikationscenter. Vi har alldeles nyss, vi jobbar ju med alla frågor för hur vi liksom ska få in i våra organisationer på ett permanent och hållbart och långsiktigt sätt alla delar av samhället i Malmö. Och nu också på utställningssidan så har vi då jobbat med där vi anställer experter. Och det är inte bara universitetsanställda eller så, utan det kan vara, vi utgår från inre egenskaper och kunskaper som människor har, och så anställer vi dem och så jobbar vi med dem. Så huvudman är viktigt faktiskt, tror jag. Just det. Och har ni stöd där av att faktiskt etikettera då det som vi nämnde lite innan, etikettera och benämna det här arbetet som ett pågående liksom arbete för social hållbarhet, eller är det bara någonting som liksom sker, som görs bara för att det är bra? Nej, men jag tror att vi som museum skulle kunna jobba mycket mer med det och pinpointa att just social hållbarhet är det vi jobbar med. Det var ju Mårten inne på lite grann, att man kanske inte har använt det ordet, och det är väl därför vi pratar om det idag också, att vi måste börja använda det begreppet mycket mer för att beskriva och förklara vad det är vi gör. Jag tror att det kommer inte minst i all typ av kommunikation, kanske gentemot våra politiker. Vi styrs ju av kulturnämnden. Det är ju jättespännande att vi som museum kan börja prata om social hållbarhet utifrån de perspektiven som har lyfts här idag, till exempel. Men du Pia, känner du att du sa att du var den enda som använde det här begreppet, ungefär? Ja. Och känner du att du har nytta av begreppet som sådant då, eller? Inte direkt, ärligt talat i så fall. För ifall jag är den enda som förstår vad det är, eller försöker att få folk att förstå vad det är, så blir man ju ganska ensam i den kampen då, som man håller på med hela tiden. Liksom. Så att min strategi har ju då kanske varit att liksom, ta bort begreppet lite och sen så fokusera på de delar av museet som jag då kan påverka igen. Liksom. När det kommer till social bärkraft. Så att det är väl så jag kanske då har liksom... eller det är ju så jag arbetar i så fall istället. Mm. Och sen så hoppas jag ju att genom att, som jag sa tidigare, att universitetet liksom börjar på förstå att bärkraft är superviktigt. Liksom. Ja, och det kommer att komma mer och mer liksom in i museet. Så hoppas jag ju på att då kanske man kan ta upp det här begreppet och verkligen få folk internt att förstå vad det är. Liksom. Ja. Så det jag tror att många är lite nyfikna på hur ni inom Key Culture liksom definierar eller vad ni lägger in i begreppet social hållbarhet. Och jag tänkte fråga dig det så småningom, men vi har händer uppe och Jenny var först, tror jag. Jag tror egentligen Per Nilsson var först, men jag kan. Vad säger ni? Får du köra, Per? Ja, det spelar ingen roll, men eftersom du skickar bollen så tar jag det.
Ja, för det första, jag hade digital ohållbarhet här, så att jag har kommit in ganska nyligen. Det var krångligt att komma in här av någon anledning, så jag ber om ursäkt att jag har missat introduktionen här. Men jag hänger på så gott jag kan i det hela. Jag tänkte bara säga Per Nilsson, Östergötlands museum, men också med här. Jag är med i FOM, som är ett nätverk för forskare på museer, så att jag kommer att också prata lite ur den rollen. Men sen jobbar jag också med ett projekt kring hållbart kulturarv och hur man kan jobba regionalt mellan olika regionala aktörer, länsmuseum, länsstyrelse, museum gentemot kommuner när det gäller hållbarhet. Men där kommer också social hållbarhet in, så jag är med och lyssnar idag. Men om man bara får dra några kommentarer, så får ni säga om det här har vi redan pratat om. Men jag tänkte på det här. Jag tycker det var intressant det här med, vi har pratat en del om det här begreppet social hållbarhet och hållbart kulturarv, men vad är ohållbart då då? Man kanske behöver fundera lite på och definiera vad det ohållbara är i det ohållbara för att hitta det hållbara, om ni förstår vad jag menar. Men det jag upplever som forskare på museum då, och vad vi också märker överlag om vi pratar FOMU och forskning och forskare på museer relaterat till det här med experter som Pia var inne på här, det är ju att det sker ju en, hur ska man uttrycka det, en förändring av samhällskontraktet där forskning inte och kunskap inte längre är självklar och definieras via universitet eller museer för den delen och så vidare. Och det är ju där jag tycker att museerna kan ha en väldigt stark roll, för vi måste ju när det gäller ett socialt hållbart samhälle ha saker vi är överens om. Och att vi inte längre är överens om forskningens betydelse och forskarnas företräde och experternas företräde är ju en väldigt stor förändring. Och där tror jag att museerna, just med de här experterna som efterlyses, kan vara en viktig yta för att kanske ta tillbaka lite som har gått förlorat. Så den skickar jag gärna ut. Ni får gärna kommentera eller svara på den, det medskicket från Per. Tack. Men nu var det faktiskt Jenny som också hade redan innan skickat upp en hand. Så att... Ja, men det var jättebra. Jag tänker det som Per säger, koppla lite till det som jag också funderade över. Jag har egentligen en fråga till Josefin som jag tänkte komma fram till. Men just det här med det ohållbara och också kopplat till expertens roll. Jag kommer från en helt annan forskningstradition kanske, där jag ser liksom i deltagande design så kan man ju vara expert från olika håll. Det finns en sakkunskap, en expertkunskap, men det finns ju också människor som är kanske experter på sin vardag och sin, att vi är ju intresserade av deras input i en process när vi vill skapa någonting tillsammans. Skapa kunskap tillsammans kanske, eller skapa en utställning tillsammans. Så att jag kanske har en liten annan ingång kring det här med vad det formella kompetensen är och hur vi kan också dela med oss av makt. För jag tänker social hållbarhet kring det. Hälsa, rättvisa och makt. Hur delar vi med oss av vår makt? Hur delar vi med oss av våran plats? Det kanske är obekväma frågor för museer, men jag tycker de är ganska intressanta. Så därför skickar jag till Josefin. Vad skulle du säga är, liksom, hur har ni delat mer av makt, om du har något tankar kring det, eller av platsen? Jag har otroligt mycket tankar om detta. Och nu, jag tycker diskussionen är ju superspännande. Det handlar ju om tolkningsföreträde och det här är ju en brännhet. Tack Per för att du lyfter på den. När vi pratar om experter, så är det just som Jenny säger, alla typer av experter. Det kan vara forskare på universitetet. Det kan vara den här utställningen som vi har haft en sorts mediestorm kring, som heter Modest Fashion. Där är ju de anlitade experterna just unga malmöbor som bär och är intresserade av Modest Fashion, som är en modetrend. Så experter är i vid bemärkelse, och jag tycker att så länge som man betraktar människor och medborgare och medarbetare och kollegor som just experter, och det är i den egenskapen man anlitar dem, så blir den här tolkningsföreträdeproblematiken, den försvinner lite grann, därför att man är expert på sitt område. Och jag har en lång tidigare erfarenhet av att jobba tidigare för länge sedan pratade man mycket om representation till exempel, och då skulle man samarbeta med olika typer av organisationer eller företrädare, och det är oerhört mycket mer komplicerat tycker jag.
Och museer är trots allt kunskapsinstitutioner och då måste man fokusera på expertrollerna och kunskapen och kunskapsbyggande. Och där är universiteten jätteviktiga såklart och forskningen, men där är ju också experterna ute i samhället. Det beror ju alldeles på vad man ska göra för någonting. Men ett gott exempel på hur man kan fördela det här tolkningsföreträdet på ett rimligt sätt tycker jag är det projektet som faktiskt Riksantikvarieämbetet var med inblandat i, där vi jobbade med tingens metod som kommer från Norge, som ju är ett försök att, så att säga, angripa det här med vad är en expert, så, som jag tolkar det, eller som jag upplever den metoden, och, vad, och hur kan man jobba med det och tolkningsföreträde. Jag ville också passa på och säga i det sammanhanget, nu är det många här som vill prata om det här, men en jätteviktig sak att lyfta upp är ju det här med trygga rum, mentala, materiella och immateriella trygga rum. Ja, min åsikt, och det är därför jag jobbar på museer, det är att biblioteken och museerna, inte alla museer, men naturhistoriska, tekniska, kulturhistoriska museer, kanske inte så mycket konstmuseer tyvärr, är rum där vem som helst kan gå ensam eller tillsammans med någon i vilket sammanhang och känna sig trygg. Det är ett av de sista offentliga trygga rummen som man kan vara i utan att bli betittad eller att man måste se ut på ett särskilt sätt eller bete sig på ett särskilt sätt. Och jag tror att det har varit Malmö museers winning concept, om jag ska vara ärlig. Vi har ju ökat våra besökssiffror enormt och är ett av Sveriges största museer. Och det är för att vi vågar vara på ett sätt som de som kommer hit känner sig trygga i. Och det är inte så många museer som vågar det faktiskt, om jag ska vara ärlig. Ja, tack. Mårten, du väntar tålmodigt. Tack. Jo, nej, men det är ju spännande hur ett samtal hinner glida medan man så där kände att man ville komma in, och så blev det ju många fler saker som man ville säga. Nu måste jag tänka tillbaka lite här, men om jag börjar med det här, jag tyckte den här frågan om vad som är ohållbart, den kände jag att jag gick igång på. Den var rolig att stanna i. Det här stay with the trouble. Jag vet inte, jag har gått till fjolårets vårmöte, så var det Henry McJai som de nämnde. Han sa, sustainable development is about maximizing the contributions we make. It's about positive change. Men han sa också, sustainable what? Museums are looking after themselves rather than looking after society. They maintain and create inequality, they focus on the wrong things. Och då kan jag tänka att det är inte sant överallt och vi gör en massa saker rätt och vi gör en väldigt massa bra saker. Men det jag känner att, och när vi håller på att formulera en hållbarhetspolicy på vår myndighet, så är ju inte jag är inte så intresserad av det vi gör som redan är bra. Jag är ju intresserad av att det som vi gör bra ska vi förstärka och systematisera och sätta in i en plan. Och det andra ska vi börja göra, och det är väl bara att titta på. Vi har ingen. Representationsfrågan är ju gammal och man är kanske lite trött på det. Men det är inte så att vi har någon särskilt bra samhällsrepresentation i våra museer. Vi får inte in folk som inte är som vi som sitter här idag och jobbar på våra museer. Och det är en aspekt av social hållbarhet där vi misslyckas över tid. Och jag tror att det finns skäl till det, och att man skulle kunna ha strategier för att ändra på det. Men då måste man bestämma sig för det och säga att det är en del av våra hållbarhetsmål. Våra hållbarhetsmål är en del av vårt samhällsuppdrag som är det som ger oss våra anslag. Så det är liksom ett sak att, liksom när att faktiskt stanna i det som inte är bra. Och sen då tittar man, men det är liksom på, då tittar man inåt i våra verksamheter, så är det ju massor vi gör som är dåligt. Och det var ju det som fick mig att komma in i museisektorn. Alltså är det ju så att jag älskar det här med utställningar. Det är det roligaste jag vet, att hålla på med utställningar. Fantastiskt kul att få skapa de här världarna och berättelserna och rummen. Men jag tröttnade på att se alla de här mängderna MDF konkas in i våra museer, målas och sågas och sen konkas ut igen några månader senare, och de som konkar förstör sina ryggar över tid. Så att det finns så många aspekter, då de som målar förstås. Det är inte bra för någon. Vi har ingen, alltså vi vet massor om proveniensen på våra föremål. Nu ska jag lyfta något som Sofia lyft i våra samtal, att Sofia Öberg,
Alltså vi vet massor om proveniensen på våra föremål, vi vet vem som har gjort dem, vi vet vad de består av, vi vet varifrån de olika komponenterna kommer. Men vi köper in LED-armaturer och ställer inte särskilt många frågor om hur de är gjorda och hur har det varit. De består av en massa kinesiska komponenter. De består av komponenter som är sammansatta på olika ställen och vi har ingen aning. Det går inte att ha en aning. Men vi skulle kunna göra mer där. Så att det är liksom det här inre perspektivet som, där jag kom in i det här hållbarhetsfrågan överhuvudtaget. Och sen finns det ett yttre perspektiv som handlar om hur vi jobbar med våra verksamheter. Och för att spinna vidare på det Josefin sa så tycker jag att vi, alltså när vi landar i en utställningsidé så borde vi ha, vi börjar ställa, så i den själva utställningsidén genererar en massa problem som vi löser. Men vi löser inte grundproblemet, för vi ställer inte, är det här rätt idé för oss att satsa på? Stödjer den här idén oss i vårt hållbarhetsarbete, då ska vi göra den. Men om vi inte kan se att den här idén faktiskt stödjer oss mot våra hållbarhetsmål, liksom våra övriga mål, då ska vi göra en annan idé. Och där är vi inte än, så tycker jag. Att vi ställer inte riktigt de frågor vi borde ställa till våra idéer idag. Det där med det inre arbetet, det var du inne på i ett tidigare skede, Pia. Var det det du ville prata om? Ja, men det var inte riktigt det, men det var ju det såklart vi kom in på nu. Och jag är helt enig, för det är ju därför jag är här också. Och det är därför jag liksom blir med i Key Culture i 2019, då grundade Caitlin grunda hela organisationen, det är ju för att jag har problem med allt det som aldrig blir gjort. Grundproblem, som du säger Martin, som ingen tar tag i liksom, i museet, som är de interna problemen vi har hela tiden liksom, med dålig lön, överarbetade folk hela tiden liksom. Och allt bara bollar på, som man säger, och det blir bara värre och värre och ingen tar tag i liksom. Så att ibland så tror jag vi behöver liksom kanske börja ifrån grunden igen, helt enkelt, ja, och se därifrån. Ja, så det är ju därför jag är här. Och sen så vill jag också säga att, och gå tillbaka till det där vi diskuterar med experter liksom. Och jag jobbar ju, som jag sa tidigare, i en sån universitetsmiljö som är väldigt sån hierarkisk fortfarande liksom. Och för mig så blir jag sån att begreppet expert för mig känns som att jag inte behöver till ibland liksom. Att det känns liksom överarbetat liksom, att man använder för mycket istället liksom. Mm. Det är väl det jag förstår av det. Och sen så plus att för mig så finns det ju så mycket olika kunskap, vilken jag då skulle vilja ta del av istället för att få en expert vid varje tidspunkt liksom. Vilket inte alltid är så väldigt nyttigt liksom. Så att begrepp expert för mig, ja, jag ser liksom problem med bara det liksom. Så att det hade varit lite fint att diskutera, tycker jag. Ja, det var det. Mm. Vi har flera händer uppe. Jag tror Josefin var först. Härligt, man sitter liksom hoppar på stolen lite, det här är ju jätteroligt. Då måste jag ju först replikera lite på expert. Vi har gått tillbaka, vi har gått hela varvet. Eller jag ska säga, och använder istället expert. Och med det menar vi har gått igenom begreppen brukare, målgruppsreferensgrupper, användare. Ja, jag kan inte ens lista alla. Och till syvende och sist så handlar det om att det är kunskapsexperter vi behöver. Vi behöver prata med dem som kan om det vi ska göra någonting. Och anledningen till det är ju att vi vill ju vara, två älsklingsord också sedan gammalt, angelägna och relevanta för fler, eller hur? Och det är väldigt många museer, kan jag hålla med om, som i delar eller som helhet faktiskt inte är angelägna och relevanta för särskilt många människor. Och det är ju synd, för vi sitter ju på enorma resurser och skatter. Och för att vara angelägen och relevant så måste man ju prata med rätt människor och samarbeta med rätt människor. Vår erfarenhet på Malmö museer är att när vi gissar vad våra besökare vill ha, så har vi alltid 100% av gångerna fel.
Och det har vi liksom dokumenterat, så om det är någon som vill få den statistiken så kan jag skicka den sen i efterhand. Så därför så måste vi alltid samarbeta med andra experter. Och det är ju klart Malmö museer, vi är ju ett hybridmuseum, vi har ju alla ämnesområden. Så för oss är det ju liksom, vi måste det. Så. Nej, men sen vill jag säga till, jag är så himla optimistisk alltid och sjukt envis. Visst, det är mycket som görs fel och det är långa vägar i beslutsvägar och man hamnar snett ibland och så vidare. Men det är också, jag brukar säga att vi gör mer av det som funkar. För det finns många exempel på, tror jag, alla museer i stort sett där man kan se att det här blev ju så himla bra i den här lilla delen. Och det får vi väl jobba mer med för det, och tänka på det sättet, annars så faller man ju ihop i en hög och orkar inte liksom. Och vi, sen tror jag 12 år tillbaka, har på vår webbplats, har du ett utställningsförslag? För Malmö museer, till skillnad från många andra museer, får oerhört många utställningsförslag varje vecka. Det bara rasar in förslag på vad vi ska göra. Och många har åsikter. Och den första frågan där, är det här verkligen en utställning? För oftast är det ju inte det. Oftast är det en film eller en bok eller ett debatt. Inlägg eller något annat. Så att jag menar, museer har sina medier som vi använder oss av och jag tycker nog att vi ska hålla fast vid dem. För det har ju funnits en tendens att museer ska bli kulturhus och bibliotek för den delen ska också bli kulturhus. Alla ska göra allting. Alla ska göra utställningar, böcker och filmer och finnas på sociala medier och så vidare. Så jag tycker nog att man kan vara optimist och positiv och säga att vi gör ju massor med bra grejer. Sen jag glömde att säga förra gången att en jätteviktig sak för oss på Malmö museer med att vara socialt hållbara är att vi också måste vara, det kanske jag nämnde men man kan utveckla det, vi måste vara där folk är. Vi kan inte uppfinna egna kanaler och platser för det funkar oftast inte, utan ska vi prata med någon så måste vi gå materiellt eller immateriellt till de platserna där människor är och prata med dem där. Så vi försöker och inte skapa så mycket nya platser utan istället befinna oss på de platserna som redan finns där det redan är folk. Tack. Ja, då ville vi gärna höra från Per fortsättning på detta. Ja, ni tar över mina digitala problem här. Först tänkte jag bara säga, jag hörde precis när jag kom in det här resonansbegreppet från Jenny där. Jag tänkte bara, det känner ni kanske till, men Claes Grinells arbete med resonans på Göteborgs konstmuseum, han har ju skrivit rätt mycket om det. Och ja, jag kan rekommendera det. Det är också Claes reflekterar ju på ett väldigt spännande sätt. Så om det är någon som inte redan har sett det så kan jag tipsa om att gå in och läsa, för de står ganska mycket om det. Det andra var, nu ska vi se, där är jag med. Jag tänkte bara just det här med expertordet. Jag tror inte alls att man ska vara rädd för expertordet, men jag tycker precis som någon annan sa här att man, experter finns på väldigt många områden. Men jag tar bara som ett exempel, vi har ju nyligen då, sedan maj förra året så invigde vi en ny kulturhistorisk basutställning här på Östergötlands museum. Och där var jag med som forskningsansvarig i den. Och antalet tid och timmar man kan lägga ner på forskning i en sådan är mycket begränsat. Så antalet ur det här perspektivet, liksom forskare, experter på kunskap i olika ämnen och områden och tidsperioder och så, skulle jag säga är ganska begränsat, och det är därför vi i det här nätverket FOMU också driver de här frågorna. Men det som behövs är ett gränssnitt, och jag kan bara nämna ett ord om det, för jag tyckte själv att det var väldigt roligt hur man kan göra det här. Vi jobbade som en sammanhållen utställningsgrupp från A till Ö, där vi var en grupp med olika funktioner som ingick. Jag jobbade som forskningsansvarig, men jag jobbade ju typ 20% med det här, 20-25%, så det var inte alls någon fulltid. Men sen hade vi, jag tror vi var 3 pedagoger, vi var projektledare, vi var föremålsantikvarie, vi var tekniker. Men alla var med från A till Ö, och när vi mötte experter och forskare på olika tidsperioder, då var hela gruppen med och mötte dem. Och det tyckte jag var ett väldigt spännande sätt, för att då blev ju inte bara att jag hade min forskaringång, men jag hade ju inte tolkningsföreträde, men jag var gränssnittet emellan, och det behövs.
definitivt när det gäller frågor kring social hållbarhet och den forskning som pågår där, som ju ännu mer är ifrågasatt, och också klimatperspektiv och hållbarhet där ju också forskningen är väldigt ifrågasatt. Så att forskning och forskare på museer kan behövas för att översätta de där experterna där ute. Så där tycker jag att vi museer kan fungera väldigt, väldigt bra. Vi kan vara den här professionella översättaren som gör att det inte förloras så mycket i översättningen. Men min slutpoäng, den resan kan vi bjuda våra besökare på. För att vi som experter, oavsett vad vi är experter på, är ofta mycket, mycket mer intressanta än det vi forskar om. Och det glömmer man gärna som museer. Jag tycker det är fantastiskt roligt att lyssna på någon som håller på med kvarkar i naturvetenskap. Jag förstår absolut ingenting, men det är ju oerhört fascinerande. Och de här är väldigt fascinerande som personer och så vidare. Det är ju därför vi gör de här Nobelpristagarintervjuerna. Jag förstår inte vad kemisterna säger, men det är ju jättespännande. Ja, den skickar jag också med. Jag hör något ljud komma här ovanifrån, så vi får se hur ljudet fungerar ut och ser. Men jag tycker det är roligt att följa diskussionen. Den svänger lite hit och dit. Och om jag bara fångar det här sista som Per pratar om, så tänker jag kanske mer åt det här hållet med det, vad ska jag säga, kunskap och skapa tillsammans med andra. Hur gör vi det? Liksom, hur skapar vi kunskap tillsammans? Inte översätt, eller det kanske är översätt också, men för mig är det liksom ett djupare kvalitativt arbete tillsammans med andra i grupp, till exempel ungdomar. Vi har haft det här projektet Koldioxidteater där vi tittade på ungas vardagssituationer i förhållande till koldioxidutsläpp. Och använde teatern och även rekvisita föremål från samlingarna för att reflektera över deras situationer. Och det var ju som en lång process, det tog ganska mycket tid, många var engagerade. Men det blir liksom hur skapar vi kunskap tillsammans? Utställningar är en sak, pedagogiken är en annan. Men på något sätt att det här tar också, jag ska inte säga kanske att det tar tid, men att det är en kvaliteten i relationen blir på något sätt intressant för mig att tänka vidare på. Både hur det är att jobba på ett museum, hur skapar vi en bra organisation för att jobba på museum och hållbart. Men även hur kan vi skapa en bra relation med andra människor runt omkring från museet. Och där hade jag liksom en fundering som gav mig lite energi. Det var när jag hittade den här Einsteins stege för deltagande från 1969. Och tänkte så här, okej, gör vi människor till icke-deltagare i våra processer? Så vänder vi bort uppmärksamheten från det som egentligen är problemet när vi involverar andra, att vi har någon slags manipulation för oss, eller är vi på liksom mera symboliska inflytande, att man får information, man konsulteras i olika led, eller börjar vi komma mot ett partnerskap och där det finns man delar makten? Så de där frågorna kan jag tänka mig, i alla fall för mig gav det lite energi när jag granskade våran verksamhet kring, om man då placerar in det i det socialt hållbara perspektivet. Ja, det var något annat också, men nu släpper jag. Spännande. Vad säger du, Josefin? Ja. Har ni bild nu igen som ni kunde se att jag räckte upp handen? Jag ser det. Nej, men jag tror, även fast vi jobbar, jag vill ju hävda liksom att museer och bibliotek är trygga offentliga platser jämfört med de flesta andra offentliga platserna som finns i samhället. Så jag tycker vi kan liksom klappa oss på, det vill jag börja med att säga. Men om vi nu ska bli ännu bättre på att vara socialt hållbara och för lång tid framåt, för det är ju inbyggt i det begreppet hållbart. Då tror jag att vi måste hitta helt nya arbetssätt och helt nya processmodeller. Och jag menar till exempel en väldigt viktig forskarexpert som är kopplad. Alltså vi samarbetar med Pille Prulman till exempel, som är här nere i Malmö och som jobbar med just olika, det Jenny och även Per lyfter, olika delaktighetsmetoder och testa och pröva. Jaha, men nu gör vi så här. Och vi söker pengar ihop med de forskarna för att utforska det vidare och så vidare. Jag skulle också vilja passa på min älsklingskäpphäst. Det var någon som pratade om basutställning.
Jag tycker ju, vi slutade prata om permanenta utställningar av olika skäl för kanske 10-20 år sedan, 30 år sedan kanske. Nu måste vi också sluta prata om basutställningar, för det, jag tycker i det begreppet finns ett sorts, en sorts litterär struktur inbyggd som egentligen, inte passar för museer. Jag tror att man skulle kunna hitta helt nya former som är jättespännande med utgångspunkt i kulturarvet. Både det immateriella och materiella kulturarvet. Där vi liksom blir platser där människor kan bilda sig eller utveckla sig eller vad man nu gör på museer. Mm. Okay. Just det, så du ser liksom att det kan finnas andra sätt att uppfylla det här kunskapsuppdraget eller det här, ge det här bidraget till social hållbarhet än de traditionella sätten. Ja, men alltså, jag tror att vi måste, det är många, vi har en ganska linjär produktion, du pratar om alltså, olika, vi har ju ett ganska linjärt sätt att tänka på utställningsproduktion till exempel, eller alla typer av kunskapsproduktioner som vi gör på museerna, de är ganska linjära och det har man ju kommit på att det, vi måste ju hitta helt nya, mycket mer rörliga sätt att jobba över tid. Förr i världen när man byggde basutställningar, jag vet, då skulle de stå, då räknade man med att de skulle stå i 30 år. Och idag blir ju liksom en utställning, kan ju passera bäst före datum på någon månad faktiskt. Och de, så man måste liksom hitta nya former för det. Och det hade varit jättespännande om det fanns museer som vågade ta steget fullt ut och liksom testa det på ett annat sätt. Det har ju gjorts en massa spännande påbörjade experiment kring det, men nu, där måste vi fortsätta vidare tycker jag och inte hålla fast i de här gamla modellerna för produktion och process och kunskapsuppbyggnad. Spännande. Precis, och jag vet det här tingensmetod som du nämnde förut, Josefin, där finns det ju sån, liksom, i de samtalen har det varit en diskussion om hur man kan liksom ständigt förnya en pågående utställning med att plocka in liksom människors ny kunskap och människors kommentarer och liksom låta det vara någon slags flöde av samspel mellan museet och de som tittar på. Och det där kanske är ett experiment, en sorts experiment som vi kan fortsätta med. Jag vet inte. Men Mårten ville något också, förstås. Dina sista saker du sa, Josefin, kom så otroligt lägligt så att jag blev så jätteglad när du sa det. Alltså, ja, just det här med hur, alltså våra produktionsprocesser på våra museer är inte så hållbara. Jag har kommit in på det några gånger, men ofta är det ju precis det att när vi ska bygga en ny basutställning så ingår det i princip att rensa ett rum på innehåll, väggar och golv och tak, och sen så bygga om allting från början. Och först så sitter man i en process som är inte alltid så inkluderande och bestämmer vad det ska vara, och sen så trycker man liksom på play och sen så kommer tsunamin så här. Och sen så får man hoppas på att budgeten räcker till för att härbärgera hela den här tsunamin som kommer åkande när man trycker på knappen. Och då en sån sak som jag hoppas på att vi ska våga göra i vår organisation är just att tala om de här produktionsprocesserna och våga. Alltså, när man i stadsplanering så talar man ibland om akupunktur. Alltså, att man istället för att bygga om en hel stadsdel så tittar man på det som inte fungerar i stadsdelen. Och sen ändrar man på det. Och det kanske handlar om att anlägga en liten park eller bara se till att det finns ljus på ett ställe där folk inte vill vara för att det är mörkt. Alltså, och att man gör, att man tittar på det man har och gör förbättringar i det istället för att göra de här jätteprojekten som vi alltid, och folk bor inte alltid så bra i dem, på tal om hur man mår till det, att det är stressigt och jobbigt och det blir mycket, det går mycket prestige, det blir mycket personligt. De är ganska tunga, både liksom att hantera resurserna och mänskligt. Och att om vi hittade andra sätt att jobba, då skulle det också vara mycket lättare att öppna processerna så att tillsammans med besökargrupper, fokusgrupper. Men vad skulle du vilja förbättra i den här produktionen som vi har? Och då skulle det dels minska
då får vi till en förnyelse, vilket vi behöver. Alltså vi behöver förnya oss, annars så speglar vi inte våra samhällen längre. Men vi skulle kunna förnya oss i kortare sprintar snarare än de här enorma liksom, hoppen som är faktiskt för stora för oss ganska ofta. Och det jag tänker då är att om vi har mindre tid på produktioner, så skulle vi kanske kunna lägga den tiden på att bygga relationer. Och då skulle det vara väldigt bra för oss. Och jag tror att det skulle vara roligare för oss att jobba. Vi skulle må bättre. Och jag tror att det skulle ge ett bättre avtryck i samhället. Vi skulle bli bättre samhällsaktörer. Tror jag. Och därmed skulle vi uppfylla våra uppdrag bättre. Så tänker jag. Men detta hoppas jag att det är någonting som vi ska kunna börja prata om. I alla fall i min organisation. Skulle vi kunna prova det någonstans i något sammanhang? Så till exempel. Ja. Bara som en kort följdfråga, upplever du att det är lite tabu att prata om att minska på produktionstakten, eller är det någonting som ni faktiskt diskuterar? Vi pratar om det i våran grupp, och faktum är att där känner jag att vi nog kan prata om för- och nackdelar med det utan att det blir liksom... Okay. Hur ska jag säga personligt och svårt? Jag får väl höra när folk har sett den här inspelningen om de hälsar på mig på jobbet. Men jag tycker faktiskt att jag tror att vi skulle må bättre i våra produktioner och komma längre om vi gjorde många små steg istället för få stora steg. Och vi skulle dessutom bli bättre på ett bättre ekologiskt fotavtryck på köpet. Nu har vi redan hunnit sitta i det här samtalet en hel timme. Jag undrar om vi har några chattfrågor. Ja, det står så här. Finns det exempel på hur man kan följa långsiktiga effekter i samhället? Anta eller veta mjuka och hårda argument kring samhällsuppdrag och relevans? Mm. Precis, vi ser inte riktigt vem som har ställt den frågan, men det är bra läst. Det är någon annan själv. Ja. Så är det någon som vill anta den utmaningen? Det är några som har händerna uppe, men det gäller nog sedan tidigare. Så. Precis. Och vi ska ta dem, det lovar vi. Ja, vi lovar det. Men är det någon som har en reflektion kring Gunillas fråga? Men jag har nog det faktiskt. Ja. Superbra fråga. Och jag har också liksom... efterfråga till det där lite grann, men det beror ju på vad man menar med långsiktig. Om vi i vissa sammanhang har ju vi oerhört, alltså då pratar vi om generationer, och det är klart att det är svårt, men det går ju att mäta. Om man tittar på alltså besökssiffror, och vi gör undersökningar för varifrån våra besökare kommer och hur de upplever, och så är man oerhört envis i de där undersökningarna över tid, så är det klart att 10 år så kan man faktiskt se förändringar. Men man hade ju gärna velat haft 50 års tid också. Men det, jag tycker det är intressant om man ska tänka. Ernst Fischer, som var en av de första museicheferna på Malmö museer. Jag tror att ni kan läsa på Wikipedia om det. Jag har skrivit lite grann där. När han formulerade vad museet skulle vara, så var det var så oerhört modernt, måste jag säga. Det kändes som att det skulle ha kunnat varit nästan idag, inte riktigt. Men så att museernas ambition på något sätt, i alla fall det som finns i skrift, det har ju varit, och det har handlat mycket om social hållbarhet på ett sätt. Och folkbildning. Sen har det tagit sig ibland lite avarter kanske. Men... Så det finns ju lite sån statistik som vi har i alla fall över 10 års tid. Intressant. Vi har ju haft ett K-samtal om miljöcertifieringar förra gången, museer och miljöcertifieringar, och då vet jag att någon nämnde att man har försökt trycka in social hållbarhetsaspekter i uppföljningen inom sitt miljöledningssystem, bara för att man ville ha en uppföljning på den biten också. Men det är ju inte ett system som är specifikt gjort för det. Det tänker jag kan vara intressant i sammanhanget. Ja, vilken ordning har vi nu där, ja, egentligen? Vi hade en litet svar till Gunillas fråga också. Ja, men ta det du, Jenny, tycker jag. Men jag
Jag funderar på just det här. Jag tycker det är en utmaning med relationen mellan den statistik som finns och det, de insatser eller de satsningar som vi gör. Jag menar, Josefin pratar om den museispecifika statistiken och man kanske kan se besökare. Men till exempel i Västmanland så har vi ju den här undersökningen Liv och hälsa ung som ju visar att tjejer mår dåligt, har en dålig upplevd hälsa. Och nu kommer killarna starkt också. De är inte, mår inte riktigt lika dåligt som tjejerna, men mår sämre och sämre och det är liksom snabbare takt. Och i en sån statistik så kanske på, om vi ingår i en större satsning så kanske man ser att hälsotalen förändras till en mer positiva. Men att liksom diskutera relationen mellan de specifika insatser på en sån stor skala, det är ju jättesvårt. Hur skapar vi ett hållbart samhälle där vi som museer är en del av hela samhället? Det är, jag har svarat på din fråga, Gunilla, att jag har inget svar, kan man säga. Utan att det är ganska utmanande, men att vi kanske behöver lyfta blicken över vår egen museistatistik och på något sätt formulera oss i lite större termer. Mm. En slags effektuppföljning på ett annat plan. Effektutvärdering. Mm. Okej, ska vi återgå till händerna nu? Och jag tänker att det var ett tag sedan som Pia var med. Ja, så. Jag fick en syn i vädret. Ja. Nej, jag hade bara lite tankar där när Mårten pratade om utställningsproduktion såklart. Och då har jag liksom skrev här, liksom, skynda långsamt är vad vi måste göra. Liksom, vi måste sakta ner igen. Och gör ordentliga evalueringar av de utställningsprocesser vi har. För det här tror jag är ett stort problem hos de flesta som nu måste vara med i den processen. Att det går alldeles för fort igen. Ja, och så har man liksom väldigt stora ambitioner för början såklart. Att, ja, vi ska vara bärkraftiga på alla nivåer. Vi ska liksom producera någonting som är co-created med massa folk. Etc, etc. Och sen så bara faller allt till slut och det blir alldeles för mycket stress. Och nästan alla blir helt förstörda på liksom. Mm. Och så hinner man inte med den evalueringsprocessen som man då skulle varit igenom, som man alltid säger att man ska göra. Den hinner man inte, för då ska man in i nästa utställning liksom. Så att det finns liksom ingen vila heller efter. Så det känns ju som att man är i konstant slag hela tiden liksom. Slag över lytsen varannan vecka på museet liksom. Så att det är väldigt, väldigt krävande. Så att, ja, så jag känner att på de flesta nivåer så måste vi liksom stanna upp. Och ge rum också för kreativiteten också igen här. För den hinner man ju knappt med heller då, i den här processen. Det här ja. Med att du säger igen, ser du en skillnad mot, är det igen efter corona eller är det liksom... ser du en skillnad mot tidigare på något sätt med utställningsproduktionstakten? Jag känner ju att allt har liksom eskalerat väldigt efter corona. Och okay. Det är ju för att man har ju en backlog på alla nivåer då, som man ska igenom. Och sen så plus att man har så mycket ämnen som har tillkommit efter det. Såklart, och det har ju väldigt mycket med sociala frågor att göra igen. Att vi ska ju ta hand om alla de här frågorna som nu är väldigt stora igen. Och, ja, och ha någonting att säga. Och då, ja, då ska man ju ta hand om de här i själva utställningen. Och då blir det ännu större då, liksom. Det känner jag och ser jag liksom. Ja. Okej. Okay. Mm. Ja, och plus att det här innebär ju då att personalen som oss kommer ju i sista led igen. Så att vi lider ju extremt när det kommer till alla de här processerna som går allt för fort liksom. Så att då blir det ju fysiska och psykiska skador av det liksom. Blir det. Mm. Ja. Men kopplat till Key Culture, för det är ju ändå en organisation som finns i många olika länder. Ser du att det är någonting som, är det här någonting som du ser i din organisation eller är det, har du sett det från flera håll, du som har kontakt med människor? Det är ju sektorn i allmänhet liksom. Skulle jag kunna säga att det är ju kultursektorn. Liksom. Att vi är liksom få personer som helst ska ha massa titlar och ska göra liksom 20 jobb för en person. Liksom.
Och det är ju liksom i systemet. Och sen så plus att man är ju väldigt rädd, för det finns ju väldigt få jobb också. Så att det gör att man är rädd för att missa sitt jobb. Så då kanske man tolererar mer än vad man då ska. Liksom. Så att det är ju hela systemet, skulle jag säga. Liksom. Globalt, liksom. Det är det. Då vet vi inte riktigt vem som var liksom på tur faktiskt, men vi tror, säger jag, vi tror att Per kanske var mest på tur, kan det vara så? Det vet jag inte, men jag tycker jag accepterar det. Jag tänkte, nu var det ju många trådar som man hade velat svara på här, men lite på det här frågan på chatten också tänker jag, och jag ska komma fram till ett mjukt argument, men jag tänkte dels en första grej kring basutställningar, för jag tycker det är ju rätt bra att ha med att vi inte glömmer den historiken. Det var ju bland annat Per Uno Ågren som byggde fram det här konceptet på 80-talet. Och tanken var ju att de skulle vara föränderliga. Det var ju liksom hela tanken med basutställningar i förhållande till det som var innan, och att man skulle bygga in en föränderlighet. Så basutställningsbegreppet har ju ibland blivit något annat än det var. Det tycker jag är ganska bra att ha med sig. Men basutställningar, om vi nu använder det som vi använder det idag, kanske är de mest hållbara. Historiska museet, 10 000 år i Sverige, är det kanske mest klimathållbara som har producerats, som stod väldigt, väldigt länge. Och det här med att bygga nytt hela tiden, som Mårten var inne på, kanske är dels klimatmässigt inte särskilt hållbart. Men min mjuka poäng som jag ska komma till här är också att museer och att inte bygga om för mycket är också ett sätt att skapa social hållbarhet. Därför att inte minst som nu i oroliga tider så är det ju platser som inte förändras som har en betydligt större betydelse än det hade för bara 1,5 år sedan. Och jag tar ett exempel bara för att det är det jag kan bäst på mitt eget museum. Vi har en stenåldersgrav, den så kallade bergsgraven från yngre stenålder, som har varit utställd på museet sedan 1954. Och det bestämdes tidigt att den skulle vara kvar i den här utställningen vi byggde nu. Och det är absolut det vi har fått mest frågor om. Kommer skeletten finnas kvar? Kommer den här graven att ställas ut? Ni kommer väl ha den kvar och så vidare. Och det där var man inte riktigt beredd på. Jag var inte riktigt beredd på det heller. Men det har blivit en sån plats dit människor, och förhoppningsvis såklart nu när vi har byggt om på ett etiskt bättre sätt också, människor går för att prata väldigt, väldigt allvarliga saker. Man pratar liv, död, begravningar. Det har blivit just en sån liten plats för att skapa social hållbarhet, inte minst mellan generationer. Det är ofta vi hör mormor, morfar, farmor, farfar som står och pratar med barnbarnen där, och någon säger kanske, kommer du se ut så här morfar när du dör och så vidare. Och det är allvarliga och bra samtal, och det jag skulle vilja skicka med när man bygger en ny utställning, det är ju att alltid inkludera några av de pedagoger som jobbade i den gamla utställningen. För de kommer ju kunna se vad fungerade inte, och just det där, vad ska vi behålla? Både materiellt och så att säga, socialt och pedagogiskt, som faktiskt skapar den här gemenskapen. Så att inte förändra kan vara ett sätt att, för museer att vara socialt hållbara. Intressant. Ja. Ni ska få fråga. Ja, jag vill bara kommentera det här med lite, å ena sidan inte förändra och å andra sidan behovet av att förändra för att vara aktuell och inkludera fler. Det finns ju den där spännande spänningen i det där som i samtalet som vi har haft. Är det Josefin nu, tror du? Mm. Vi tror det. Det är Josefin nu. Ja, nej, det är jättespännande. Jag tänker jag ska återföra. Vi ska inte fastna. Det är lätt att fastna i diskussionen om basutställningar, men jag håller med alla föregående talare om det ni har sagt egentligen. För att vi har till exempel gamla dioramor här på museet, och de är ju väldigt viktiga att ha kvar och så vidare. Det här med att skapa en trygg plats, det är nog ändå så att det jag menade med, om vi nu ska gå tillbaka till vad en socialt hållbar plats är, så vi har ju väldigt mycket erfarenheter av att människor kommer till museet. Det har ju förändrats, samhället har ju förändrats och människor har förändrats. Och när de kommer till museet så finns det faktiskt människor som blir lite nästan chockade av en del saker som ställs ut.
Och så har det väl inte varit tidigare. Och vi här har ju fått väldigt mycket mer oerfarna museibesökare. Och det är ju härligt. De vet inte, de som kommer hit, vad man gör på ett museum och hur man ska bete sig. Och det är ju precis så vi vill ha det. Och sen så vill vi liksom prata med dem och säga att ja, men, man kan egentligen göra vad som helst på museet. Det här är en trygg plats. Ni kan känna er välkomna här. För det handlar ju om att man verkligen måste tänka efter. Vad har vi för bilder? Hur ser de ut? Hur uppfattar man dem om man befinner sig på en annan horisont än vi museifolk gör? Och vi har hela tiden människor som skriver arga brev eller så till oss och är upprörda över saker som finns. Och det är verkligen alla sorter. Och då vill jag lyfta det att vi är ju också ett oerhört fattigt museum. Vi har pyttelite pengar att göra utbud för, eller innehåll och utbud. Och det har faktiskt lett till precis det Mårten lyfter. Vi är jättesällan vi kan bygga nya stora basutställningar. Det har inte hänt på länge, utan vi jobbar med någon sorts nudging eller akupunktur, som du sa. Det var jättefint. Och det funkar väldigt bra för våra besökare. I början var formgivare till exempel, eller forskare, jättearga på att vi ändrade texter och ändrade formgivning och flyttade på saker och så vidare och gjorde ständiga besökarundersökningar och folkrörelse och så. Men det där har nu folk vant sig vid, för man märker ju att det funkar. Så det gör vi, det är egentligen det vi gör. Jag vill också lyfta långt tillbaka i diskussionen. Det finns ju metoder för att mäta social hållbarhet. Jag tänker Generic Learning Outcomes, som ju kom på jättelänge sedan, hade ju en uppföljare som hette just Social Learning Outcomes, och hur kan man mäta det och så vidare. Jag tror nog ändå att det fortsatt är viktigt att försöka göra det över tid när man gör olika typer av insatser i museet. Att liksom ha ett effektmål och titta hur, okej, om det här var effektmålet för de som kommer hit, har vi nått fram till det? Det är väl inte ett optimalt verktyg, men det finns mycket. Jag tycker inte man ska tappa bort det. Det har blivit lite bortglömt. Just det. Men det här med uppföljning i samhället, liksom, av att museer finns och bidrar till samhällets sociala hållbarhet som sådana. Jo, men det finns ju ändå. Om man tittar på kulturvanundersökningar och fritidsundersökningar och sådana saker, och om man tänker på samtidigt, kan inte någon forskare ägna sig åt detta? Det finns säkert någon. Alltså om man parallell tittar på den utvecklingen där museer aktivt har jobbat egentligen alltid, men kanske i synnerhet sedan 80-90-talet med olika typer av social hållbarhet, och sen titta samtidigt på hur ser kulturvanundersökningarna ut. Jag menar, våra besökssiffror och alla museers besökssiffror har väl bara gått så här, eller hur? Vi har ju liksom problemet att vi har för mycket besökare, för vi klarar liksom inte av det. Ibland får jag en känsla av att politikerna inte är med på det, utan de säger, ni måste vara fler besökare och nå fler. Vi bara, men alltså, vi har inte toaletter till fler. Lite så. Mårten, du får ordet nu, och nu börjar vi närma oss den kritiska stunden när vi måste börja säga kloka slutord. Så du kan ju få ordet och så kan du börja säga kloka slutord, och så skickar vi bollen vidare sen i panelen. Jättegärna, vad fint att jag får möjlighet. Det ska passa ganska bra, för att jag vill också ge en aspekt av svar till Gunilla, för att jag funderar, och jag tror att det är Key Culture som har en av sina utmärkta vägledningar till hållbarhetsarbete, så citerar man Ellen Key. Och hon säger att bildning är det som finns kvar när man har glömt allt man lär sig. Och då tänker jag som så att ponera att man skulle sätta det här på museerna. Så om museerna skulle försvinna imorgon, vad är det som världen kommer att sakna? Och vad är det för påverkan som vi har haft? Så skulle jag vilja säga att det är en ganska stor del av vårt sociala hållbarhetsarbete. Så därför att landa i något väldigt svår inringat. Men sen då vill jag kanske också faktiskt kanske passa på med att, alltså jag gör ett litet
projekt just nu på ett av våra museer som heter Tumba Bruksmuseum. Och där har vi faktiskt, var vi väldigt eniga om i projektgruppen och projektägaren, museichefen, att hållbarhetsfrågor ska vara väldigt viktiga. Och då har vi faktiskt försökt att göra det, och det finns aspekter av det i att det finns, museet kommer att odla tillsammans med skolbarn från Botkyrka kommun här i Tumba Bruksmuseum. Och så att det finns en liksom, och det är också ett museum som är ganska förankrat i sitt lokalsamhälle, till skillnad kanske på våra andra museer som är mer liksom stora turistattraktioner. Så där. Men vi har några, då har vi också gjort någon form av reflektion. Alltså, jag vill inte kalla dem pedagogiska mål, men någon sorts förhoppning om att besökarna ska göra några reflektioner. Och då var det till exempel, tänk om jag skulle skapa något själv istället för att konsumera. Tänk om vi skulle samarbeta mer och konkurrera mindre. Och tänk om vi investerade mer i relationer och mindre i materiella tillgångar. Det här vill vi verkligen lysa fram i vår berättelse som vi ska berätta. Och även här poppar Claes Ginell upp, som man plägar göra i sådana här sammanhang, med orden hur lever man ett gott liv i ett hållbart samhälle. Det är på något sätt det vi vill att besökarna ska reflektera över efter att ha besökt den här utställningen. Så att där försöker vi att sätta lite sådana, att ha hållbarhet med oss från början och låta det genomsyra vår produktion. Och jag hoppas att vi ska kunna bilda lite modell i vår organisation i alla fall. Så där får väl jag sluta då. Vem bollar vi vidare till då? Ska vi bolla till dig, Jenny? Vad vill du säga här på sluttampen? Ja, jag tänkte på hur var det att komma till ett museum från universitetsvärlden. Och för mig så imponeras jag då. Vi har pratat mycket om arbetsmiljö, eller det har kommit upp, men av liksom förmågan att, i alla fall på Västmanlands läns museum och den arbetsgruppen som jobbar där, förmågan att lyssna på andra och att det finns en sån stor kunskap hos alla som jobbar på museer, att i den egna praktiken på något sätt. Och det för mig var liksom startskottet kring att fundera på vad är det egentligen som vi gör. Så jag kopplat till den här diskussionen med basutställningarna, så har ju ni säger akupunktur och nudging, och vi kallar det för hackning, där vi har studenter, det är över 10 års arbete nu då, där studenter kommer in och gör tillsammans med museitekniker som också jobbar pedagogiskt då, och utställningsproducent, tillägg utifrån olika perspektiv. Så att man kan säga att våra besökare bygger våra utställningar, och det är ju då i våra så kallade basutställningar att de liksom rör på sig hela tiden, men då har vi det här liksom deltagande designperspektivet i det. Så att för mig, ja, med utgångspunkt i en förmåga att lyssna och skapa relation, inte bara i den publika enheten såklart, utan i flera delar i museet, så tänker jag att jag vill återupprepa den här idén om att vi som institutioner kan skapa en upplevelse av resonans på väldigt många olika sätt och bygga få en möjlighet att bygga ett samhälle som också ger livsglädje till många. Pia. Det jag har tänkt på är ju det här med att alla kan skapa positiv förändring. Det är det som jag har som mål, liksom, att man sprider då kunskap och liksom olika perspektiv liksom, och hjälpa varann. Och då skapar vi tillsammans något nytt och vi går framåt. Så det är väl det är det jag har med mig hela tiden liksom. Att vi hjälps åt, gör vi. Kort, ja, så var jag. Mm. Och du då, Josefin, vad tänker du på sluttampen?
Ja, men nu borde man ju säga något super catchy. Men min älsklingsgrej när jag pratar om museer. Jag är ju den stora museikraman. Jag älskar ju museer. Det är mina första barndomsminnen är från liksom, Naturhistoriska museet i Stockholm. Det är det första jag kommer ihåg. Och jag tycker man ska komma ihåg i det här sammanhanget. Föreläsare brukar jag nämna att vad är det första man gör när man liksom gör revolution? Ni tänker franska revolutionen. Och så här, eller hur? Vad är det första man gör? Jo, det är att man liksom tar kungens möbler och tavlor och rikedomar och säger det här är vårt, eller hur, det här är vårt liksom, och vi vill kunna använda det här. Och den kraften, och det ser man ju om och om igen i många som har lyft det i kriget i Ukraina, kultur och det enorma symbolvärdet som kulturarv på olika sätt har, det är ju styrkan i museer. Och att liksom hitta balansgången mellan den kraften, för den är ju uppenbarligen enorm, den är ju jättestark. Och att, vad ska man säga, vara en trygg plats. Att inte bli ett tempel eller ett smyckeskrin, utan istället fortfarande vara en trygg plats. Att hitta den där balansgången mellan kulturarvets sprängkraft och den trygga platsen. Det är social hållbarhet. Det är då man bygger det. Det är liksom, och det är det som är museernas demokratiska uppdrag. Demokratiuppdrag. Ja. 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 Tusen tack. Ja, men tack, precis. Och ska vi bara summera lite kort vad som har pratats om idag. Jag tänker att det har varit både det här med vad vi följer upp, eller vad man följer upp vad gäller social hållbarhet och inte följer upp. Vad museerna kan bidra med när det kommer till social hållbarhet i samhället och inom sig själva som organisationer, som institutioner. Socialt hållbara institutioner, men också vad institutionerna eller museerna motverkar. Och just det här med de positiva krafterna, men också vad man motverkar eller motarbetar. Och att alla de här aspekterna kan behöva gå hand i hand just när det gäller social hållbarhet, ekonomisk hållbarhet och ekologisk hållbarhet. Och att det liksom går inte riktigt att särskilja, att allt hänger ihop. Och vi hör ju också att det är väldigt många frågor som ryms inom begreppet social hållbarhet. Väldigt viktigt för museer, och det verkar vara liksom ett användbart begrepp som museer kan använda för att utvecklas mer i sitt arbete och i sina lokalsamhällen och i liksom, omvärlden också. Ja, vill ni säga något? Slut. Nej, jag tyckte nog du fick med det. Okej, det var ett långt samtal och vi hade jättestor nytta av det på Riksantikvarieämbetet att få höra er berätta. Det var väldigt intressant. Tack ska ni ha. Och tack ni som var med och lyssnade och bidrog i chatten och på annat sätt. Tack ska ni ha.